Seglora kyrka! Nu står du vid Seglora kyrka. Den byggdes 1729 i Seglora socken i Västergötland och som alla andra hus på Skansen är den flyttad hit. 1916 köpte Nordiska museet kyrkan av Seglora församling för 1000 kronor. Transporten till Stockholm lovade chefen för Statens järnvägar att bjuda på det sägs att han nästan ångrade löftet när han hörde att också kyrkogårdsmuren skulle till Stockholm. Den hade nämligen ingått i köpet. Till vänster ser du två gamla straffredskap. I straffstocken intill kyrkogårdsmuren fick den dömde sitta och skämmas inför kyrkobesökare och andra som passerade förbi. Bredvid står spöpålen med sitt halsjärn. Vad den användes till hörs väl på namnet. Den var nog ingen trevlig upplevelse den heller. Till höger om porten ser du fattigbössan. Under många hundra år var fattigbössan den enda gemensamt bekostade socialhjälp som fanns i vårt land. Seglora kyrka är en av Sveriges populäraste bröllopskyrkor. Här hålls också gudstjänster, dop och konserter. Gå in genom den vita portalen och titta närmare på kyrkan. Den är byggd i trä helt och hållet. Väggarna är timrade och klädda med ekspån som målats med kärra och rödfärg. Tornet blev tillbyggt på 1780-talet och när det var klart revs klockstapeln som stått bredvid kyrkan. På kyrkans ena långsida finns några gravstenar och kors. Det är kopior med förebilder från kyrkogården i Seglora, men här finns det inga riktiga gravar. Takmålningarna från 1735 visar scener ur Jesu liv. Predikstolens plats till höger i rummet är lite ovanlig. Eftersom den är äldre än själva kyrkan kan den ha kommit från en kyrka som var katolsk från början. Varje gård i socknen hade sina bestämda platser i kyrkan med kvinnorna i bänkarna till vänster och männen i dem till höger. Kyrkan är oftast öppen och Då får du gärna gå in där men lyssna klart först och stäng av din mobiltelefon innan du går in.